Då ska jag sätta igång och laga kräftstjärtarna. Det gör jävligt svårt, förutom att de ska ligga i marinad i 2 timmar. Men men då kan man göra annat. Ta räkburken, kräftstjärtsburken, och häll ut själva laken som det ligger i. Så låter ni dem ligga och rinna av sig. Det vi ska göra, ta fram en skål och en kniv. Så ska vi göra i ordning själva marinaden. Det vi behöver är 1,5 matsked av paprikan. Det gör vi så. Och så finhackar ni. Det ska bara vara väldigt, väldigt fint. Så, nu ska vi se hur mycket detta är då. Bara hämta en matsked. Jag brukar göra så här, så kör jag en väldigt toppad. Nej, det ska i mer. Vi slänger i den där, en matsked. Kör vi lite till. Så. Där är 1,5 matsked. Ska vi bara se. Sen så ska vi trycka i en vitlöksklyfta i där. Trycka i en stor klyfta. Det är alltid gott med vitlök. Ta bara bort lite av skalet. Det är så svårt att trycka i den annars. Så, jag har ingen soppåse. Sen kör ni den där. Så. All vitlök ska i. Så. Där kan vi ställa den. Sen när vi har tagit i det så ska vi ha i basilikablad. 11 stycken. Det är bara att plocka på sig. Har ni småblad så ta någon extra. Det kan inte bli för mycket basilika. Så, sen brukar jag... Det lättaste är att lägga dem så här och sen klippa sönder dem, tycker jag. Men vi kör så här. Jag brukar lägga dem och sen göra ett snitt så. Och sen hacka. Så. Det är lite
lakrits. Jag tycker inte om lakrits i mat. Så tar vi de andra bladen. Så. När vi har fått i basilien så ska vi ta en salladslök. Så ta fram det. Det är bara att finhacka den så. Jag tänker mig ungefär en decimeter. Så delar vi den på hälften. Så lägger vi upp den. Det blir inte på hälften, men... Så, och sen så kör vi finhackat. Detta blir inte... Det lever sitt eget liv, den här salladslöken. Finhackar med det, sen slänger ner det där också. Och sen ska vi strö på lite salt också. Nu får jag tvätta av händerna. Lite salt i. Var är mitt salt? Jag ska bara hämta det. Ska vi se. Jag tänker mig bara något sånt här. Strö över lite salt så. Räkorna är ju ganska salta. Det vi ska göra nu är att ta en 1/4 deciliter rapsolja. Så fixar han det. Raps oil. Så. Ska vi se. Så. Nu tror jag vi har fått i allt. Paprika, fond har vi glömt. En matsked fond. Skaldjursfond. Det glömde jag ju helt. Det gör det ganska mycket. Den här fonden. Tror jag. En matsked. Var en matsked, va? En halv matsked. Det var bara en halv matsked. Så slå bara en halv. Så det inte blir fel. Det är jag som är lite lost. Nu tar ni något att röra runt med, till exempel en sked. Nu ska vi räkna. Så det är bara minst ut så här. Det gör jag antagligen också. I och med att jag har kört samma. Vad det sidor. Shake av räkorna lite här. Och sen ner med dem i marinaden. Oj. Inte på golvet. Var är han? Ja. Rent snyggt hem.
Den rör ni bara runt. Sen ska denna ligga, denna marinaden, i 2 timmar. Rör lite då och då hade jag gjort. Jag har haft min över natten, det smakar ju typ ännu godare. Så man kan förbereda detta. I ett annat recept så gjorde jag detta med små hamburgare, förrättshamburgare. Som blev väldigt gott. Men jag tror även om ni köper sådana formfranser, tror jag kallas, sådana fyrkantiga vita mackor. Stansar ut rullningar eller fyrkanter vad ni vill. Stek dem i en stekpanna. På med lite majonnäs. Sen kör ni, jag borde köra detta då, men sen tar ni sån här sallad och lägger. Och sen räkor, lite sallad och så en topp, alltså bröd på toppen. Jag lagar detta imorgon, känns det som att jag måste. Det blir jättegott. Och så kör ni bara en tandpetare igenom som så det håller ihop liksom. Det blir perfekt. Nu ska jag låta dessa vila lite och diska och städa. Vi kör smakprov. Oj. Det var något som var starkt. Vi låter det vara en stund så... Oj, herregud. Det blir nog bra imorgon. Eller lite senare. Ja. Vi ses. Ja. Då ska vi sätta igång och göra de här snittar, kan man kalla det? Jag tror inte om ordet snitt. Så vi säger ingenting utan vi bara kör igång. Ett hårdkokt ägg hoppas jag att ni har fixat. Vi kan börja med att skala det. Och det ska vara hårdkokt. Mitt är hårdkokt. Sen nästa sak i detta är att det kan vi göra nu. Sätta igång en platta. Ska vi steka själva brödet. Vi steker det i smör, men ta inte för mycket för då blir det bara typ saggigt. Ta en klick. Jag tar typ så här. Nu ska vi bara steka 2 brödskivor. Sätter vi skala vägget. Nu kan vi skiva ägget. Ni vet ju, man har en sån skiva. Jag har ingen sån skiva. Eller har jag? Jag tror inte jag har det. Jag tror inte jag ville köpa för det var inte rätt färg. Så skivar vi så här. Det är helt perfekt. Så. Nu ska vi bara vänta på att det ska bli varmt. Men vi kan fixa brödet. Vi ska... Jag tror... Ta om ni har... typ snapsglas. Typ så här stora ungefär. Så trycker vi ut. Ni sätter den och sen bara trycker ni. Då får man ut den då. Så blir den sån. Det blir bara en på min. Det var dumt.
har inte det på högsta. Ska bara... Jag gör 4 nu när jag gör det. Jag har ändå så mycket bröd så vi... Så. 2. Fyra. Så. Sen är det i med... Vadå? Jo, 4. Ska ni följa med lite bort dit? Där kommer jag. Nu ska vi typ steka dessa. Så de får färg, helt enkelt. Och de ska absolut inte bada i smör. Det var bara äckligt. Men låt dem ligga på och få lite färg. Jag funderar på om vi ska göra en mix med majonnäsen och ägget. Jag tror vi gör det. Jag tror det var bäst. Att vi tar fram en skål så ska vi se. Så istället för att skiva äggen som vi gjorde så bara fackar vi dem fint. Går den på äggen nu då? Eller? Nu börjar vi få färg. Jag stänger av plattan då. Det jag gör här om den det är att hacka. Jag ska inte ha med så mycket gula. Vi hackar dem så här. Ska vi ta i lite majonnäs där i sen. Nu är mina bröd klara. Du tar lite hushållspapper. Jag har tyvärr bara toalettpapper. Men papper som papper. Och så lägger man ut dem på där. Så fettar de av sig lite. De ska svalna så. Lägg dem så. Så ställer den bort i hörnet. Och stänger av plattan. Så fortsätter vi med vår äggröra. Så tar ni ett ägg. Inte så mycket gula. Sen ska vi ta lite majo. Jag vet inte vad jag har gjort detta för. Men vi testar. Ta en matsked. Det ska liksom ha mer ägg än majonnäs. Tar vi resten av detta så. Så. Ta i lite svartpeppar i. Black pepper. Vad vi nu har den. Inte för mycket. Så. Räkorna var ju lite, inte starka, men de hade lite fjong i sig. Så, det vi ska göra nu är att ta fram salladen. Och den. Vrij lite på och sånt här. Bord här så vi kan... Nu ska vi se. Jag kan lägga upp det direkt så här. Ja, vi tar en sån. Så tar vi sallad. Ska helst inte vara utanför.
Om detta funkar. Sen lite såna. Så. Sen tar vi räkorna. Kan det när man får dela räkorna. De blir lite för stora. Ta bort detta rinniga, för det funkar inte. Men ändå har kvar så mycket sån här marinadsmjölet, alltså själva. Delar dem ungefär på hälften. Det här röda sätter så fin färg. Det gröna. Man pillar lite. Självklart har man lägga ett basilikablad på toppen, ett fast basilikablad. Så. Nu tänker jag att den är klar. Samtidigt kan man också sätta på en sån på. Nu tänker jag att det blir för mycket mat. Utan att en sån här liten godbit kan vara helt lagom. Vi smakar. Man kan ju sätta en sån här uppe på så, som en topp. Och sen sätta eventuellt en tandpetare. Nu har jag ingen tandpetare. Vi testar detta. Jag kommer att spilla. Det var faktiskt gott. Åh. Hur bra som helst. Kan jag göra 1000 av dem. Det. Åh. Vad gott det var. Vi hörs. Ha det bra.